allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender-unboxings, även andra sorters unboxings, hauls, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner, vloggar, mukbangs, bland med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal, så skulle jag bli jätteglad. Och det här är video nummer 2 denna torsdag. Jag bestämmer mig för att göra en till video. Och det här är en till adventskalender-unboxing. Och i den här videon hade jag tänkt att unboxa Pokémon Holiday Calendar. Ja, Pokémon adventskalender då. 2022. Och det här är första gången jag har den här. Den här innehåller inte bara Pokémon-kort utan även andra sorts Pokémon-saker. Så ni vet. Och den kostar 799 kronor och jag köpte den på Leke. Jag tror att den säljs även på webbhallen också. Det är de två ställen jag vet att den säljs på i alla fall. Och det är en 24 dagars. Så nu börjar vi, innan vi börjar med videon så, som sagt, i alla såna här adventskalender-unboxing-videos så har jag alltid en pincett för att öppna luckorna med, om det är svårt att öppna. Och en korg där jag lägger alla saker under videons gång. Och i slutet av videon gör jag en sammanfattning av allt som kommer med i kalendern och betygsätter också mellan 1-5 för att se om jag kan rekommendera adventskalendern till er eller inte. Men nu börjar vi däremot med videon. Ska vi se här. Bara ta och öppna här. Jag lägger den i en låda. Nu tar man ut den. Så att det här var själva lådan man låg i. Och så väcker man ut den så här. Så här är, oj. Så här är hela kalendern. Jättefin design. Börjar med lucka nummer 1 såklart på. Lucka nummer 1, de ligger i ordning också faktiskt. Så liksom 1-12 är på ena sidan. Och sen 13-24 på andra sidan. Så det är första gången jag har en adresskalender som faktiskt har numren i ordning. För de flesta adresskalender brukar inte ha så. Det finns några få adresskalender som har siffrorna i ordning. Okej, lucka nummer 1. Ska vi se. Nu kan vi dra här. I lucka nummer 1 så har vi ett enda kort. Jag ser om jag kan få ut det här nu. Och det är ett, det är Bertic Holorare. Ser ut så. Lucka nummer 2. Lucka nummer 2 då. Lucka nummer 2, där har vi ett fullt paket. Serien Evolving Skies. Kanske öppnar några av de få paket som är i slutet av videon sen. Efter jag har gjort sammanfattningen. Lucka nummer 3. Det är lite knepigt att dra de här remsorna. Lucka nummer 3. Ska vi se. Då har vi ögonblick. I lucka nummer 3 så har vi en nyckelring. Det är med Pikachu och någon fågel. Och ser den ut. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi, jag ser här. Jag tror att vi har ett enda kort där. Ja, men titta. Jag har ett Ultra Rare kort här. Ice QV. Och som tur är så har jag det här. Så det är ju bra. Lucka nummer 5.
har vi lucka nummer 5 då. I lucka nummer 5 så har vi ett till paket. Och det är från serien Fusion Strike. Bra, bra. Lucka nummer 6. Vad har vi lucka nummer 6 då? Lucka nummer 6 så har vi ett lite tunnare paket från Fusion Strike. En sån här fun pack. Så det är bara 3 kort i den här paketet. Om man jämför med det precis som var precis innan. Lucka nummer 7. Lucka nummer 7. Så har vi ett till sånt här lite tunnare paket. Från serien Astral Radiance. Så ta fun pack då med bara 3 kort i. Lucka nummer 8. 8, inget annat. Ska vi se. I lucka nummer 8 så har vi ett enda kort. Ett Holorare Deadly Bird. Okay, i lucka nummer 9 så har vi ett vanligt paket från serien Chilling Rain. Lucka nummer 10 har någonting mindre här. Lucka nummer 10, men gud vad det klickar inte upp. Lucka nummer 10 så har vi ett mynt. Det är det där Dicey Q, eller vad heter det? Så här, Jumbo Mint. Lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi... Vad har vi där? Här. Då ska vi se. I lucka nummer 11 så har vi... Några klistermärken. Okej. Okay. Ursäkta. Det brusar lite. Lucka nummer 12. Nu är vi halvvägs. I lucka nummer 12 så har vi ett singel ultra-kort. Ice Rider Calyrex V. Som tur är så har jag inte det här kortet, så det är bra. Okej, okay. Vi fortsätter på andra sidan. Lucka nummer 13. Lucka nummer 13. Så har vi ett fullt paket från serien Astral Radiance. Det är bra. Lucka nummer 14. Lucka nummer 14. I lucka nummer 14 så har vi ett lite tunnare paket från serien Brilliant Stars. En sån här fun pack då. Lucka nummer 15. Lucka nummer 15 så har vi ett till sånt här fun pack från serien Astral Radiance. Lucka nummer 16. I lucka nummer 16 så har vi ett enstaka kort. Det är en Holorare Lapras. Lucka nummer 17. Där har vi ett sånt där vanligt paket med kort från serien Chilling Rain. Nummer 18 så har vi någonting litet här. Det är ett mynt i alla fall där i. Jag vet inte om jag kan se, men jag får dra ut och kolla det sen. Lucka nummer 19. Kom igen nu då. Lucka nummer 19 så är det ett sånt här tunnare paket från
serien Fusion Strike. Nummer 20. Så är det ett enstaka kort. Men gud. Nu fick jag ut myntet i alla fall. Där är det myntet som skulle vara i lucka nummer 18 tror jag det var. Kan man ut här nu då? Ja. Ja, det kommer ut sen i alla fall. Lucka nummer 21. Men gud. Öppna då. Lucka nummer 21. Så har vi ett sånt här fanpack igen. Från serien Brilliant Stars. Nu har vi tre... Nej, 25 luckor på den här. Sorry, det är 25 dagar på den här. Förlåt. Jag såg inte, men nu såg jag. Okej, lucka nummer 22. Jag har inte haft den 25 dagar sedan den ser ut. Det var lite för mig. Okej, i lucka nummer 22 så har vi ett enstaka kort. Och det är en Holorare Pikachu. Min favorit Pokémon. Lucka nummer 23. Har vi lite mer klistermärken. Näst sista lucka, nummer 24, julafton. Så har vi ett till sånt här Ultra Rare-kort. Det här nu ligger i plast den här gången. Och det är Ice Rider Calyrex VMAX. Jag har nog inte det heller, så det är ju bra. Och i lucka nummer 25, den sista luckan, juldagen. Det är svårare. Så i den sista luckan så har vi ett vanligt paket med 10 kort liksom. Från serien Brilliant Stars. Och en ganska bra avslutning, måste jag säga. Jag ska bara ta ut den här sista kortet här också från... Jag ska ta och... Ta ut den här. Jaha, men nu vill jag inte komma ut. Vänta lite. Så! Där var det kortet och det var ett Holorare-kort. Abuma Snow. Okay. Det var hela Pokémon Holiday Calendar 2022 unboxed. Oj, nu ska vi göra sammanfattningen här lite snabbt. Vi fick alltså då 2 stycken ark med klistermärken. Och sen enstaka Holorares kort så var det, ska vi se, så var det 1, 2, 3 4. Så det var 4 enstaka Holorare-kort man fick med då. Man fick med 2 olika jumbo-kort. Eller jumbo mynt menar jag såklart. En nyckelring. Och sen, ska vi se, 2, nej, sorry, 5 Holorare singelkort fick man. Jag hittar det här till det. 3 stycken singel Holorare-kort kom med. Och sen såna här tunnare fanpacks. Var det 3, 4, 4,
fem stycken såna här tunnare paket med tre kort i varje. Och sen vanliga packs med, nej, sorry, sex stycken fun packs. Och sen vanliga packs var det från olika serier 3, 4, 5, 6. Sex stycken vanliga packs med 10 kort varje då. Kom med. Och det var från Evolving Skies. Ett från Evolving Skies. Ett från Fusion Strike. Två från Chilling Rain. Ett från Astral Radiance och ett från Brilliant Stars. Så vi kan öppna några stycken av de här fun packs och sen kan vi öppna några stycken av de här vanliga packsen här då. Så vi ser vad det är för kort som kom med här. Ni vill säkert veta. Vi kan öppna tre fun packs då. Vi kan börja med Fusion Strike, det här tunna Fusion Strike. Ni får ta öppna till igen. Jag får använda sax och klippa lite försiktigt här. Okej. I det här tunna paketet så ska vi se. Den kom med ett sån här reverse holo Clapperpuss, Tynamo och Galarian Meowth kom med i det här i första funpack. Brilliant Stars funpack öppnar vi nu då. Men gud vad de är svåra att öppna. I det här fanpacket så kom det Reverse Holo, Snorunt, Piplup och Shroomish. Jag ska också bara betygsätta lite snabbt bara innan jag öppnar några fler packs här. Vad ska jag få för betyg mellan 1 till 5 då? Jag tycker det var ganska bra variation. Jag fick ju ändå liksom sex tunnare packs och sex vanliga packs. Och sen, så att den var lite väl dyr i och för sig. Men Pokémon-kort är ju rätt dyra. Pokémon-grejer överhuvudtaget är ju rätt dyrt. Så jag är inte jätteförvånad. Men jag tycker det var ganska bra innehåll ändå. Jag började ju samla på Pokémon-grejer förra året, i höstas, så att jag har samlat på det nu i cirka ett år och två månader ungefär. Vad ska jag få betyg den? Vi ger en, jag får lite minus för att den var så superdyr. Men en 4 av 5 i alla fall kan jag ge den här kalendern. Kan jag i alla fall rekommendera den till ja, de flesta som är Pokémon-älskare helt enkelt. Jag vet ju att det finns ju både barn och vuxna som samlar på Pokémon-saker liksom. Både Pokémon-gosedjur och Pokémon-figurer och Pokémon-kort och sånt där. Jag kan öppna två vanliga paket till här innan vi avslutar den här videon. Så det inte blir för lång. Vi kan öppna ett vanligt pack från Chilling Rain här. Jag vill hinna med här.
ska vi se. Jag gör det här vanliga. Packet Chilling Rain. Okej. Fire Energy. Avery. Fluffy. Klara. Runts. Heracross. Svil. Antenna. Rockruff. Åh, nu har jag tur i den här packet. Reverse Hollow, Snorunt och fick en Rainbow Rare Celebi VMAX. Wow, jag har aldrig haft en Rainbow Rare förut. Snacka om tur i det där packet. Vi öppnar ett till pack och sen så får ni se resten, öppna resten kanske i en separat video eller någonting. Annars blir videon för lång. Vi kan öppna Brilliant Stars vanliga paket här. Okej, då ska vi se. Vattenenergi. Torkoal. Klang. Berry. Chubshow eller Cubshow, jag vet inte hur man uttalar det där. Milseri. Nosepass. Snorunt, det vanliga kortet Snorunt. Boltoy. Reverse Hollow. Grimmsnarl. Och ett vanligt rare Muk eller Mack. Om du talar över. Så, ja. Om ni tyckte om den här videon så får ni gärna trycka tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck på notisklockan här nedanför så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna att hålla avstånd till tänderna något ofta. Eller ta handsprit om det inte är möjligt att ta tänderna. Bär gärna munskydd när ni är mycket folk. På vårdcentralen behöver man fortfarande faktiskt använda det. Så att, ja, det är en av de få vårdcentralen just nu, vad jag vet, därför som fortfarande har krav på det. Så ni vet. Följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Jag skriver i beskrivningen under varje video här på YouTube vad jag heter där. Där uppdaterar jag i stort sett varje dag. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Och som sagt, det här var då en extra video då, som jag gjorde nu idag. Och som det är adventskalendersäsong. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag uppskattar jättemycket. Och jag älskar er supermycket också såklart. Och ser ni mig ute så får ni jättegärna komma fram om ni bara vill prata eller om ni vill prata och ta en bild, det går också bra. Men enda gången jag säger ifrån att jag kanske inte kan det, det är när jag har målet dåligt eller när jag har bråttom. Annars brukar det oftast gå bra. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!